En man från de djupa skogarna som hade en dröm som han ville realisera. Kalle Bandare kallades han. Han gick alltid omkring med en bandspelare på sig. Han var nämligen kompositör, han, Kalle Bandare. Ja, egentligen hette han ju inte det, men han var ju känd i hela trakten för sin lilla egenhet att när han sjöng någonting så lät det alltid så underligt. Det konstiga var att när han talade vanligt, ja då var han hur vanlig som helst, men när han sjöng, oj oj oj. Jävla bra alltså! Den. Hur var det nu? The whole is a day. Och sen då? Hur fan blir det sen? Ja, det ordnar sig nog. Ja, visst ordnade sig. Kalle Bandare var ju kompositör. Ja, det blir nog bra. Det blir nog bra. Varje dag gick han ut till sin brevlåda för att se om han hade fått någon retur ifrån något grammofonbolag. Och just den här dagen så verkade det nästan så. Åh, från grammofonbolaget! Fan, vad slarvigt de har klistrat det. Nu ska vi se. För närvarande. Vi kan inte höra vad du sjunger. Vad är det för jävla snack? Vi inte kan höra vad jag sjunger. Va? Ha jävla skit. Den låten ska slå, jag vet det, den där. Jag älskar mig. Du älskar mig. Och jag ska säga dig. Så vet du fan. Inte höra vad jag sjunger. Vad dummast jag har hört. Nej, jag får gå in och fortsätta. Och så gick han in, stärkt i sitt sinne, övertygad om att en dag skulle han slå. Det här ska de få för. Det här ska de få för alltså. Jävla idioter! Varje kväll när han gick och la sig så gick han igenom det han hade komponerat under dagen. Och eftersom han var ensam så pratade han faktiskt lite för sig själv också. Jag fattar inte det här, va? Sådana förbannade jävla idioter. Så klockan är. Nej! Jag ska fan med ta och se till och få någon jävla. Jag har ju inte råd med någon studiospelning själv heller. Ja, det är för jävligt alltså det. Ja. Vi får ta det imorgon. Fan, jag kanske kommer på något i natt. Ja. Nej, och klockan står rätt. Ja, okej. Natten gick och morgonen kom. Alla visste. Ännu en dag med vilda kompositioner. Ja jävla ja. Hur var det nu? Jävla feeling där när saxen kommer. Saxen, det ska vara sax alltså.
och satsen ska komma in. Det ska vara sån jävla, måste vara Erik Hojsler eller Johan Stenborg. Eller jag kan kanske, jag kan inte göra det själv. Inte höra vad jag sjunger. Det ordnar sig med det. Det gjorde det ju också. Han var ju kompositör. Varje morgon när han åt frukost, även då, så hade han låtar i skallen. Det kunde vara någonting som hände. Det kunde vara en fluga som gick på bordet, eller en spindel som kröp i taket, eller att det kliade i arslet på honom, eller att det kanske var någonting utanför som han fick inspiration av. Då rann det till igen. Då älskar Då älskar Hej, nej, långt efter Vem och sen nej. Så ringde han till sin manager och skulle sjunga upp en låt för honom. Men som vanligt fick han ju tala ganska mycket om andra saker innan han äntligen kom fram till vad han ville ha sagt. Senaste plattan är rätt bra om honom, tycker jag. Nej, inte den. Nej, inte den med tåget på, utan den andra. Den här står i en... Grey L heter den, ja. Åh, för fan. Åh, jag har den plattan. Nej, men du! Ska du lyssna på honom då? Låten? Okej. Okay. Jag lägger luren här, va. Och det var ju samma visa. Du ska höra någonting, alltså det här slår alltså. Samma visa varje gång. Ja, sen har jag inte kommit på mer, men va? Vadå inte hör vad jag sjunger? Vadå inte hör vad jag sjunger? Ja, det ordnar sig med det, du. Och visst gjorde det det, han var ju kompositör. En dag fick han emellertid en försändelse som han tyckte såg lite underlig ut. Ja, själva texten på var så...